Finns ingen säng till Mantis. Det borde det väl göra. Jag har Francus Meritti, Tridastus, Ina, Bodonius, Mantis. Ja, okej. Okay. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 personer och vi har 7 sängar ju. För Meritti och Francus delar i säng. Det är väl att en av sängarna är medical. Ja, men det borde ju vara den som behöver använda den då, så kan Mantis få den personens rum så länge. Japp. Då sätter vi Mantis där och så tycker jag vaknar plötsligt Mantis. Mm. Vi måste ju ta hand om vår gäst här nu. Ja, det måste vi göra. Det är så vi får goodwill. Kommer lägga till att göra tröjor. Fan, vi borde ju pausa värdshuset här nu alltså. Eller ska vi bara bygga... Ja. Det är kanske svårt. Varför inte bara prioritera och hugga jättemycket skog? Mm, för jag började ju bygga på sjukstuga här nu också. Mm. Ja, det var en ganska rejäl tilltagen sjukstuga dessutom. Ja, men vill de inte ha stora rum, annars ligger de där och blir knäppa? Mm, nej, tror jag inte. Jag hade nog dunkat in 2 sängar i ett av de rummen. Mm. Råren är ju rätt onödig också. Vad sa du? Korridoren du gjort i sjukstugan. Ja, men det är klart man måste ha en korridor i sin sjukstuga. Det är ju coolt. Det är coolt, det är det ju. Så jävla coolt med korridor. Kom inte här och säga att det inte är coolt med korridor. Nej, vet du vad? Jag ska faktiskt chilla på toa. Så hemskt jag. Shit. Det är sånt man kan göra när man livestreamar. Ja, det känns snart. Ja, det känns svårt att dela de här rummen i två alltså. Men sen hade jag velat ha ett rum. Jag byggde lite skevt här alltså. Ska jag cancella hela det här och så gör vi om. Men då låter vi värdshuset byggas färdigt först. Hugg alla träden! Ja, hur är läget? Everybody in the house, put your hands up. Det känns, jag hade nog inte haft några problem att bantra lite om jag streamade helt ensam. Men så här när man bara springer iväg en snabbis, då känns det, jag kan liksom inte dra igång någon stor rant här nu. Utan det får bli någon superkort halvdan rant i så fall. Och det vet jag inte hur man gör. När det kommer till rantar från min sida så är det allt eller inget. Antingen rantar jag hårt eller så rantar jag inte alls. Okej, jag är tillbaks. Yes. Jag hade en lång rant om att jag inte rantar. Ja, men det var väl ett bra ämne för en rant. Ja. Nej, det var inte en så passionerad rant, men... Nej, jag rev hela sjukstugan där nu och så tänker jag vi får bygga färdigt värdshuset först. Och vi kan ju göra en av sängarna i värdshuset till en sjukstuga tillfälligt. Francus behöver ju, får de ens någon vård för sin gutworm liksom? Ja, de får vård för det och det är ju om du jävlar. Ah, okej, han mådde inte så dåligt som jag trodde. Nej, men det är ju på health där. Så ser du att om du klickar på health för någon med gutworms. Så ser du att längst ut till höger vid Gutworm så finns det en stor rund cirkel och den kan vara fylld eller inte fylld. Nu är den fylld, det betyder att de har fått vård och att den vården kommer hålla i sig i en och en halv dag. Det ser du om de hovrar på den pricken. Så sen kommer de behöva vård igen då. Okej. Det låter bra då. Mm-hmm. Shit, nu har vi growth rate 128% för att det regnar. Ja, det gör ju det otroligt bördigt. Mm, gud vad bördigt. Får Mantis några kläder här då? Vi har ju en trasig parka. Är inte det bättre än inget? Jo, ska vi se. Meritti, hon får prioritera och tillverka grejer på bänken här nu. Fixar jag. Och där fick du på Mantis. Han står ju här och studerar i främmande kultur genom att kasta hästskor. Slappt att han går runt här och inte jobbar ändå. Men han ska ju bara studera. Ja. Hade du jobbat om du var på... vad heter det? När man åker på klassresa till ett annat land. Socialantropologiskt. Om du var... Ja, precis.
Det är som när jag gick i mellanstadiet så åkte vi på klassresa till England och bodde där hos olika familjer. Tänk om de bara, upp och hoppa, nu är det dags att åka till jobbet så du kan betala för det. Ska du bo här så får du städa. Ja. Det hade ju inte funkat. Nej. Jag vet inte, jag måste städa när jag bor här. Ja, men du är inte. Man frågar sig som alla lyssnare vet, vad är det för mening med att städa? Det blir ändå bara stökigt. Ja, precis. Nej, men du får säga till din flickvän att du studerar henne, så du kan inte påverka. Det är lite, jag bor bara med dig för att studera främmande kulturer. Ja, det är lite Star Trek så här, Prime Directive. Jag kan inte hjälpa till att städa, för jag do not interfere. Jag får inte interfera. Ligger väldigt mycket trä och skräpar här nu. Vi behöver någon som hålar. Ja. Podonius är ju en number one hauler. Han är också en plant cutter. Sluta städa lite. Så kan vi höja prion där för... maten är slut. Det är inte alls bra. Jag kommer sätta Ina på att jaga lite. Det finns inte så mycket för en att jaga som jag har sett. Jag har kollat de där 2% farliga grejerna tycker jag vi kan våga jaga. Nej, sen är ju en del av riset här färdigt att skörda. Ja. Jag tycker vår number one plant cutter, ja, det är Bodonius. Ja. Han är också vår number one doctor. Var är Bodonius? Vad håller du på med? Han hugger trä. Ina börjar jaga en kalkon här nu. Det är bra. Ja, Tridastus och Bodonius hatar verkligen varandra. Ja. De har förolämpat varandra. Roligt. Så blev det när jag provspelade de här karaktärerna. Så blev det just Bodonius och Tridastus som hatar varandra också. Och då blev det verkligen... Då började de slåss ganska mycket. Och det var därför som jag gav den här versionen av Bodonius egenskapen kind. Mm. För då blir han mer likable liksom. Jag tyckte att det anstod en munk. Ja, och inte hålla på och knyta nävs slåss med Tridastus. Precis. Nu extra sinne här och sover. Jag gav honom en assigned sleeping spot. Ja, det var ju gulligt. Ja. Och det sista som Frankus pratade med Meritto om innan gick och la sig var tributaries. Är det sådana som ger en tribut kanske? Oj, Ina har ätit djurmat här nu. Och starvation. Oj. Ja. Vi måste verkligen fixa mat. Japp. Det var för att vi började hugga så jävla mycket trä så folk slutade harvesta. Ja, men det är ju där man börjar fucka upp när man spelar RimWorld. Att man snöar in på någonting som är väldigt kortsiktigt och så glömmer man det långsiktiga och plötsligt är maten slut. Och speciellt när man drar igång med asstora projekt och sen är man typ, nej, vi måste bygga detta också. Och så är det jättelågt i prion för att man bygger redan så mycket annat. Men ska vi se här, Mirti, hon har högsta prio på att laga mat. Ina har högsta prio på att jaga. Och jag kommer nog att låta kanske Bodonius. Nej. Någon måste ju skörda riset här. Någon måste skörda, precis. Albacore får... needs treatment. Vi har ju en kalkon här nu i alla fall som är död. Ja, men det är bra. Men vi har medicin, ja. Arvacur needs treatment här nu också. Bodonius borde ju fokusera på att vara läkare. Ja, precis. Kan han sätta Frankus på skördarriset? Ja, Frankus gör ju inte så mycket annat nyttigt nu ändå. Nej, det är att hugga trä de har hållit på med här nu. Det är ju gutwormen också som gör att de måste äta dubbelt så mycket. Och sen katten äter väl säkert lite också. Precis. Men Mantis är i alla fall gladare nu och det är ju om vi kan hålla humöret ovanför 50% för honom. Jag ska säga åt Drastus att prioritera ljus här. Gud vad länge Frankus sover. Så. Äntligen fylls Kastykia i regnet utav doften av stekt kött när Meritti börjar tillverka måltider här av Tridastus. Den nyslaktade kalkonen, medan Ina går ut och jagar igen i regnet, och den här gången Bodonius äter rått kött. Vad gäller du på med Bodonius? En Bodonius malnutrition har han, det är nog därför 8 raw food -7. Aj.
De börjar bli desperata här nu. Vad, Frankus bara sover. Så, gött. Nej, det är Frankus. Cannot prioritize not assigned growing. Nej. Vem är vår main grower då? Ina. Och vem är vår main shower? Ja, och Ina jagar, det är bra. Vem är vår andra grower? Meritti. Du? Prioritize harvesting. Och Donius har också börjat flirta med Meritti. Vi behöver få in mer, vi behöver få in mer kvinnor i... Jokingly half complimenting her self-control. Så han, Bodonius är en sån jävla passiv-aggressiv raggare typ. Han vågar inte riktigt ragga utan han bara, bra kontroll du har. Att jokingly kommentera någons self-control känns som ett jävligt dåligt game. Ja, och sen bara, nej jag raggade inte, jag bara skämtade. Nej, du vet, jag skojar bara. Nej, Meritti, prioritize cooking. Vi behöver inte mer kibbel, eller vi behöver lite kibbel till katten. Ja, hon kanske behövde hämta trä till major break risk. Tre stycken minor break risk. It's all coming, falling down. It's all, oh my god. Allt går åt helvete. Det är ju nu man egentligen sänker tempot lite grann och skaffar sig kontroll på läget. Blow up cooking här. Nu kommer de i alla fall börja få bra mat igen. Det är ju skönt. Ja, vi har fått en Ibex här nu. Det är fint. Bra. Ina. Fantastiskt. Och nu skjuter hon sig en råtta. Frankus hugger trä. Brunius bär trä. Trä är egentligen inte asviktigt. Det är ju maten nu som är... Ja, maten är viktig. Men det är på gång här nu. Jag tror att vi låter... Jag tog bort Make Kibble här nu också. Ja, det är bra. Jag tror Tidrastus får skörda lite, faktiskt. Han kommer ju att bortse harvesten då i och för sig, för han är så dålig på det. Ja, vi har inte så mycket kvar att skörda. Nej. Jag tror Frankus får skörda. Ja, nej, nu har vi trä så det räcker. Eller ja, vi har inte så jävla mycket trä ändå, för att det går till mycket. Nej, det går ju åt. Ina har ett tantrum. Ah, hon flippar ju. Hon, hon är ute i skogen och jagar nu. Ja, det är för sig bra. She will smash up random furniture, item and structures. Och jag har ju gett Ina draget nervous. Hennes mood. Men nu är Ina på väg tillbaks här och hon är redo att break stuff. Som Fred. Jag vet inte. Kommer ihåg Limp Bizkit? Ja, klart jag kommer ihåg Limp Bizkit. Introducing the chocolate starfish and the hot dog flavored water. Bring it down. It's just one of those days when you don't wanna give up. Everybody's fucked. Everybody sucks. You don't know why, but you wanna justify ripping someone's head off. Yep, jag kommer ihåg Limp Bizkit. On point. Exakt så låter faktiskt Limp Bizkit. Kan inte Frankus arrest Ina? Ja, precis. Kommer han att med handgemäng lugna ner sig? Måste hon använda sitt svärd då liksom? Kan man unequippa svärdet? Nej, hon har inget svärd. Det är en båge. Nej, men Frankus har svärd menar jag. Ja, men jag tror inte att de använder vapen när de arresterar. Vi behöver göra Inas säng till en fängelsesäng då också. Owner Mantis, owner Ina for prisoners. Jag är ledsen Ina. I have to take you down. Yep. Vart är Frankus? Hon kommer ju tillbaka från skogen och är helt sjövild. Try to arrest för helskotta. Hon börjar slå sönder. Hon börjar göra sönder på vägg. Det kan mamma, hon få göra. Mamma, jag vet att du är där inne mamma. Jag vill steka kött. Jag hatar dig mamma. Om det är någonting hon ska slå sönder så är väl vägg det mest okej. Kanske inte ska arrestera henne. Kanske bara ska låta henne... Ja, när man låter henne ha sitt tantrum. Jag vet inte hur länge det kommer vara. Nej, det är bara så länge hon inte slår sönder något värdefullt. Ja. Vi låter henne hållas. Låt henne hållas. Så länge det är väggar. Väggar får man avreagera sig på. Ja, det är väl ändå helt okej. Okay. Ska man avreagera sig på någonting så tycker jag väggar är bland... Gå och ät, Ina. Problemet är att hon är hungrig och då blir hon lite grinig. Hon behöver bara äta. Hon är hangry helt enkelt. Ja, inget fel med det. Det kan hända den bästa av oss.
Vad kommer Mantis tycka om det här, undrar jag. Ja, det här skriver han i sin rapport alltså till. I den här främmande kulturen verkar det helt okej att avreagera sig på väggar när man är hungrig. Specifikt när man är hungrig. Okej, nej, men nu börjar det kännas bra igen här. Nu börjar vi få koll på matläget. Det var väl det enda riktigt akuta. Det är ju deras jävla gutworms som är problemet. Ja, nej, men det är bara att de behöver treatment. Och gutworms är inte så farligt. Det är mest att det tar tid att bli av med liksom, för man ja, och det går åt behandlingar. Det går åt så himla mycket mat, känns det som. Eller? Ja, och ganska mycket medicin. Och vi har rätt ont på medicin faktiskt. Vi har 3 medicin. Lite. Men klarar vi Mantis uppdrag här nu så får vi 14 medicin. Ja, och Mantis, jag tror att Mantis har varit precis tillräckligt glad. Ja, jag vet inte fan alltså. Minor pain. Vi behöver kläder till honom nu också. Kläder har han fått, det är det att han går ja, ut men han, ja, han gillar ju inte sina kläder. Tainted parka och ratty apparel. Ja, men det är ju parkan som är ratty apparel också. Mm. Jo, men jag menar det, men alltså Meriti måste ju... Ja, just det, men hon har ju sytt en t-shirt till honom här. Han går och tar den med en gång. Ja, nu är Ina glad igen. Hon börjar prata med Tidastus om någonting. Tidastus och Ina exchange thoughts about the nature of emotions. Ja, bra snack. Ja. Nej, du vet, jag blir också väldigt arg ibland när jag behöver ta hand om shit. Fy fan. Sad Wanderer, Bordonius. Han breakar också. Ja, han börjar vandra runt ledsen i regnet. Wandering around in sadness. Det vet vi hur det är. Final straw, awful bedroom. Han bara, nej, det är inte värt att anstränga sig längre än mitt sovrum är. Jag kan lika gärna gå runt i regnet istället för att sova här. Det är bättre att gå runt i regnet än att sova här. Finns det någonting vi kan göra med folks sovrum så att de ska bli lite gladare? Potted plant! Verkligen. Ska inte alla få en plant? Potted plant. Ett nattduksbord gör väldigt mycket för trivsan. End table. Vad fint de får det. Lite fint. Det är en risk att göra det för fint också, som sagt, men vi har 4 mat. Alltså maten går åt fort. Vi är många och vi producerar mat. Nu. Mantis äter ju som en häst. Ja, vår matproduktion har inte riktigt hållit uppe med... Nej, och den fick ju sig en liten snäg där när Ina fick sitt psykbrut. Men... Ja, vi kan ju träna extras också. Kan vi göra? Eller nej, det går inte. Katter kan inte lära sig de här grejerna. Guard och attack och rescue. Extras is too small to train. Det är för att han är bara 2 år kanske. Aha, okej. Han är fortfarande en kattunge. Jag är ju lite rädd att extras kommer svälta. Än så länge så är hans health bra. Hans food är sådär. Kan han bara äta kibbel eller han kan äta vanlig mat också eller? Ja, ska kolla här vad det står att han kan äta faktiskt. Annars kanske vi måste göra lite kibbel ändå. Att hålla Xras vid liv är ju vår prio nummer 1 här just nu. Precis. Han kan äta rått kött, djurprodukter, lik, färdiga måltider, kibbel. Och det dumma med djur är att de smutsar ju ner väldigt mycket. Men, och vi kan ju ställa in exakt vart han får gå och vart han inte får gå. Just nu får han gå överallt. Det innebär att han har tillträde till frysen, så han kan gå in och nibbla på måltider där. Problemet med det är att det kan sprida sjukdomar då. Vad jag har förstått. Till exempel gutworms. Ja. Ja, vad tycker du? Jag är ju bara rädd att han ska svälta ihjäl om han inte får gå in och nibbla. Ja, jag tycker att vi har viktigare problem än... han får gå runt där. Det är Mantis, ja. Och Mantis... Nu uppar jag lite här igen. Medan folk han sover. Måste ta av den där parkan alltså. Han har inte gjort det. Need warm clothes. Ah, börjar det bli kallt nu eller? Det är 17-30 grader utomhus. Mm.
Ja, det är mer att de varnar för att vintern kommer, vet du. Titta, nu skördar Frankus. Mm, äntligen. Bra. Och vi har lite resande från Bambium på väg förbi här. Det var ju de här lustiga hattmänniskorna. Ja, är det samma? Ja. Ja, han har kommit med fler lustiga hattar. Nixon, Storm och Wobbles kommer gående här från norr. Snart kan vi ju öppna för gäster också. Det är ett bra sätt. Oj, att få in lite. Oj, det blir slagsmål. Aj, aj. De slåss med varandra, besökarna från Bambium. Staying out of this one. Ja, verkligen. Det hade varit grymt om de dödade varandra och vi kunde plocka upp deras grejer. Faktiskt. De har ju pistoler och grejer. Colonists need treatment. Why aren't they getting treatment? Inga meds. Jo, vi har ju meds. Vi har ju tre meds här nere. Medical beds. Ja. Ja, problemet är ju att alltså Arvakurs i säng kan vi ju bara göra till en medical bed. Problemet är ju Frankus som delar säng. Den kan vi inte göra till en medical bed. Nej. Vi kanske ska sätta in sängar i några av rummen här nere. Ja, ett i alla fall. Kan vi, så vi kan ha en medical bed där. Jag bygger två. Mm. Och så lite ljus. Så, gött. Medical bed. Är det inte ett problem att de här rummen är så små bara nu? Nej, bara man gör det tillräckligt mysigt. Är det så? Mm. Gött. Vi har fortfarande ganska mycket trä kvar att håla. Åh nej! Ina springer iväg! Oj, hon är långt borta. Och det här blir spännande. Det är bara att kuta. Jag tror inte att hon tar de här vassa horn och grejer. För de blir sura på en allihop nu, va, om en blir sur. Spring! Vi får se. Uh-oh. Aj, aj, aj. Öka Frankus, du är så långsam. Här. Ja, det här blir... Spring, Ina! Nej! Jep. Där är hon nere. Du hör din dotters skrik i skogen. Tyrdastus är först på plats. Tyrdastus kanske hon ska... Hon kommer att förblöda om 22 timmar, så ni kommer nog lyckas rädda henne. Ja, de slår er också. Mm, de har blivit förbannade här nu. För en våldsamt slagsmål här mellan Frankus, Tyrdastus och arga bockar. En är nere. Tyrdastus mår redan inte jättebra. Nej, hans... Två är nere. Stan! Bra jobbat. Yes. Mycket kött där också. Mm. Eller bara rädda Ina. Gör hennes säng till en medicad. Mm. Hur mår hon, Ina? Aj, aj, aj. Det är mest armar och sånt som är dåliga. Men ja, hon blöder mycket. Vad har vi? Ja. Mm. Du har satt honom på rädda henne, ja. Mm. Och jag har gjort henne säng till en medical. Och vi ska allowa de här. Prioritize hauling. Ja, en av dem lever fortfarande också. Skynda dig, Frankus. Tack för att du har tittat. Glöm inte att vi finns på YouTube, Facebook, Instagram. Och vår podd, Vi spelar rollspel, finns på Spotify och överallt där du hittar poddar. Tack så mycket. Ha det gött. Puss och kram. Hej då.